Ja, men hej på er där ute i världen. Här sitter jag på Soho i Malmö, fast ändå inte. Men en trevlig sån här bakgrundsbild, ni vet. jag Har fortfarande inte fixat en green screen. Jag tycker det är, jag vet inte. Känns inte som det behövs att hålla på med det här faktiskt. Däremot så har vi ett ställe på gång till en annan grej. Vi kan kalla det ett kontor. Och där, eller studio skulle jag hellre vilja kalla det, där kommer jag kunna göra lite trevligare inspelningar med gäster och annat som jag har tänkt mig framöver, om det blir av. Det är mycket man säger och mycket man hoppas. Allt blir inte av i livet, men man försöker så gott man kan. Littorin ska jag jaga upp faktiskt, fråga om man ställer upp på en intervju i min kanal. Dagens Frihetsnytt var väldigt bra. Jag kommer lägga länken här nere. Många frågar ibland, jag hittar inte länken, men då får man klicka på mer där så kommer det upp beskrivningar och eventuellt länkar när jag lägger det. Så vet ni det. Eh, ja, det var bra det här frihetsnytt idag för att de nämnde Håkan Bergmark och Öystein Rönne och deras jobb och arbete eh, gällande frågor om saker och ting. Det är hemska saker man hör om DC-avtalet. Hur mycket tillgång de får till våra anläggningar, militära anläggningar och att det redan är så mycket Eh, vad ska vi säga, testflygningar och militära övningar uppe i norra Sverige så folk faktiskt blir skrämda och rädda och undrar vad det här ska kriget starta nu? Och vilket krig då? Vem ska anfalla oss? Jag fattar fortfarande inte, men man förstår ju vad de håller på med, politiskt och ekonomiskt och allt vad det här innebär. Va? De pratar också om Hunter Biden, att han hade hyrt in sig på svenska ambassaden i Washington i USA. Där hade han eh, brudar och hookers och droger och allting, värsta festerna. Och inte förrän det blev anmält kickade svenska ambassaden ut honom där. Varför fick han vara där från början överhuvudtaget? Ja, det är helt otroligt. Det är många som sätter Trump om mycket, men jag säger så här istället för att svara på allt. Jag kommer inte ihåg alla frågor, men läs på säger jag bara. Det är bara att gå in på donaldjtrump.com. Där kan ni läsa alla hans egna och hans teams beskrivningar av hans accomplishments, hans eh, policies och resultat från 2016 till 2020. Sen kan man eh, faktachecka dem, faktafunna verkligheten. Det kan man göra både på Google och massa andra sidor om man hittar någonting bättre. Det är bara att titta vad som hände. Man kan söka på länder, man kan kolla på Iran. Hur såg Irans ekonomi ut och så vidare. Varför fick Trump ur The Paris Climate Accord? Vet ni att ni alla verkar stå för det, att man inte ska vara med i de här stora avtalen som ändå bara är ekonomisk fejk och inte leder till någonting? Ja, han fick ju också, som en person sa till mig häromdagen, att Folk uppskattar inte Trump. Han tog initiativ med Nordkorea. Han fick Kim Jong-Un att sluta provspränga kärnvapen. Och eh, han kör ju peace through strength, alltså fred genom styrka. Det är det han kommer att göra. Det som han sa till Iran, det som han sa till Nordkorea. Om du inte gör som man säger så kommer vi att göra någonting så stort mot er som aldrig har hänt i världshistorien. Och jag lovar, säger Trump, ni vill inte det. Jag vet, det kanske är ett hot om en massiv kärnvapenattack, det vill inte Trump. Det vill ingen levande människa som har någonting i huvudet. Men om du hotar med det och om de tror på dig och de tror på Trump att han är galen nog att göra det, kanske är han galen nog att göra det. Men då är det ju liksom det enda sättet. Det är det enda sättet du kan ha kärnvapen till. Det är att du hotar på ett vettigt sätt, på ett smart sätt. Men det kan du inte göra med Putin, för att om han är galen som SVT säger, ni vet SVT, ja, då kanske han bara skjuter tillbaka. Så, så kan vi inte heller ha det. Va? Därför tror jag att han kommer snacka med Zelenskyj och Putin på ett helt annat sätt. Eh, jag tänkte också säga det att det verkar som att hela världen har glömt vad arabvärlden och muslimer har gjort mot Israel. Plötsligt ska alla vara emot Israel och för Palestina. Jag köper inte det, ärligt talat. Eh, jag säger återigen en sann sak, och det är det att USA, vi genom att vara med på andra sätt än direkt i kriget, Europa, England Sovjetunionen, det var inte någon av dem som tänkte på en enda civil i Tyskland. De oskyldiga civila tyskarna, varav det fanns hundratusentals förmodligen miljoner oskyldiga tyskar. För alla röstade inte på nazisterna. Många var emot dem. De bombade sönder hela Tyskland, de bombade sönder hela Berlin, döda allt och alla civila för de fick nog av Hitler. Det som Netanyahu gör nu, man kan tycka vad man vill om det men det är samma sak, han har fått nog. Och då ryker det tyvärr. Oskyldiga. Jag är inte för det, jag bara konstaterar. Han har fått nog av Hamas, han har fått nog av Hezbollah och eh, ja, det är för jävligt, det som händer. Men han kan samtidigt inte bara lägga sig platt så att de fortsätter vinna, fortsätta skjuta raketer på Israel dag efter dag efter dag som de har gjort. Hanna, som ni ser i kommentarsfältet där, vet vad hon snackar om. Hon har full koll på det här. Det är sådana personer ni ska fråga, istället för att bara spekulera och åka ut och hata judar plötsligt. Som jag alltid säger, judarna gjorde ingenting mot oss i Sverige, i Malmö, innan den här massiva islamismen kom på tal. Men islamismen har ju ökat så snabbt och de tar ju över allt möjligt, överallt. Och det har man aldrig lidit av med judarna. Det är en sak när det gäller Sverige och hur vi fungerar. Sen är det ju så också, som jag sagt många, många gånger, varför lever kristna, de allra flesta, araber och muslimer, de allra flesta, varför lever de i fred och säkerhet i Israel för? I Tel Aviv och Jerusalem och på andra ställen. De vill inte flytta därifrån. Så judarna går inte omkring och går ut och slaktar och dödar kristna och araber i Israel. Ja, det finns en och annan grupp som spottar på kristna, sägs det. Säkert har någon misshandlats och mördats också. Men det är inte så överhängande så att man liksom behöver fly. Va? Precis som att det inte är så överhängande i Sverige ännu med islamismen så vi måste fly. Men det kan ju bli så illa. Och det som hände den 7 oktober, det fick Israel att säga vi har fått nog. Och då förstår jag ingenting när alla plötsligt är emot det Israel gör på ett sätt, även om jag då ligger till. Det jag ska göra om annat här framöver också, lägga till, lägga till, lägga till. Att det är hemskt det som händer. Men vad är alternativet? Ska vi plötsligt vara för islamismen? Ska vi plötsligt vara för terror? Och Hamas och Hezbollah och Iran? Ska vi vara för att skolor och universitet och tidningar och media och alla bara, åh, vad hemska de är judarna, vad hemska de är, israelerna? Nej, det är muslimerna som är hemska i de här arabländerna, de som håller på på det här sättet. De självutnämnda palestinierna som senast 1930 och 1940 spelade fotbollsmatcher och det var bara judar i de lagen, de palestinska lagen. De tar över överallt, araberna. Får man ju återigen lägga till, jag pratar inte om individen. Jag pratar inte om snälla Mustafa i kebaben här borta. Jag pratar inte om snälla, eh, vad han nu heter, Falafel-Henrik höll på att som kör taxin. Det är inte den individen. Det är handlingarna, resultat av ett handlande jag pratar om. Och eh, vet ni vad? Palestinierna har haft åratal på sig och säga vi vill inte ha Hamas här. Men de har inte gjort det. Så att, nej, det där är en svår fråga. Men eh, jag vänder inte kappan efter eh, malsi bara för att det här händer som händer i Israel nu. Sen kan vi tycka synd om civila hur mycket vi vill. Vi tycker väl synd om civila svenskar också. Jag ska komma till det nu istället, för det här avsnittet ska handla just om det. Det ska handla lite om SD. Eh, varför ger inte jag upp SD? Varför överväger jag att fortsätta rösta på SD? Gentemot mindre partier ute som kämpar som tusan. Jag stöttar dem. Det är ett tillägg. Även om jag skulle rösta på SD igen och det skulle bli så nästa val, det vet jag inte nu, men om det skulle bli så, så betyder det inte det att jag inte stöttar mindre partier som AFS, som knapptryckarna och eh, några till. Alltså stöttar vad ska vi säga? Att man solidariskt hjälper till, gör reklam för deras möten kanske, demonstrationer och så vidare. Och så vidare, Helt för det. Men jag vill också vara realist. Och jag säger som jag har sagt länge nu. Det kommer inte att hända att de här partierna kommer in i riksdagen. Det kommer inte att hända att eh, det här systemet bryts i vår livstid. Jag brukar ha rätt om sådana här olika saker. Och det, är inte, det här är inte svårt. Oddset på det här är då? En och tio kanske. Det kommer inte att hända. Det var högre odds på att Aston Villa skulle vinna igår mot Arsenal, vilket de gjorde med 2-0 borta till 13 gånger pengarna. Ja, det är inte 13 gånger pengarna att AFS kommer in i riksdagen nästa val, för då har jag satsat allt jag äger på det, om det ens fanns en chans. Det, det kan jag säga. Men eh, vad menar jag då med SD och Jimmy Åkesson? Varför, varför tycker jag fortfarande att de är bra eller behövs. Ja, det tog ju en jäkla massa år för dem att komma in i riksdagen förvisso, så man kan ju säga då, ja men AFS kanske går samma väg, ja, det kanske de gör, men det kommer inte hända nu, det kommer ta många, många år i sådana fall och de kommer också bli korrupta i sådana fall, om det nu är så att makt tilldelas eller att man blir korrupt av att komma in i riksdagen, då blir det automatiskt, då blir det nio då plötsligt. Nej, jag köper inte riktigt det resonemanget som vissa har, att man inte ska arbeta inom systemet. Och det är samma sak enligt mig som att lägga sig platt. Varför ska man lägga sig platt när det är våld överallt? Det är våldtäkter, förnedringsrån, allt vad vi pratar om. Islamismen breder ut sig. De jobbar med sina hycklen och sopsäckar snart säkert. Busschaufförer, kvinnliga med hycklen på, man knappt ser hur de ser ut. Eh, som jag har sagt innan, Ikea, apoteken. Det är banker, det är posten, överallt, överallt, överallt trycks de in, trycks de in, trycks de in. Och jag tycker inte att det är Sverige. Jag tycker inte att vi ska se ut som Mellanöstern. Vad är det ni brukar säga själv? Om man importerar Mellanöstern så får man Mellanöstern, eller hur? Mm. Nej, jag köper inte det. Och om man då inte vill hjälpa till, alltså hjälpa det enda partiet som är på vår sida indirekt, bara för att de så att säga då, eller bara för att, men för att, på grund utav att de då har svängt i vissa frågor, som vi till exempel säger EU och NATO. Då säger vi så här först att ja, EU, då säger de ju själv att nej, men det är lika bra att vi är med så länge för att vi måste försöka påverka dem inifrån tills vi kan dra oss ur, för de vill fortfarande i sitt program dra sig ur EU. De vill inte egentligen, om jag förstår det rätt, att vi skulle gå med i NATO. Men då har vi det här med det politiska spelet, systemet, som de kände att om vi inte rättar oss efter det här, då får vi inte igenom det och det och det som också då är viktigt för svenska folket. Jag håller med, det är skit. Men att då säga så här. Nej, man ska eh, hoppa av dem därför att eh, de har svikit sina väljare. De går ut och säger till sina väljare att vi står för det här och sen efter valet svänger de och gör någonting annat. Men det vet ju väljarna om. Det är därför SD ökar. De förstår ju varför det här politiska spelet är som det är, för annars hade de inte ökat. Då hade ju folk blivit besvikna och inte röstat på dem. Jag är besviken, men ändå förmodligen kommer jag rösta på dem igen. Varför det? Ja, vi ska ta några exempel här. Och Det här är mina ståndpunkter, min känsla nu. Det betyder inte att det är det hela tiden framåt i livet, beroende på hur länge man lever. Eh, för jag röstade på Moderaterna fram tills det valet som eh, tog SD över tröskeln med sina drygt 4 var det väl, var. 2010 var det kanske. Det valet, där bytte jag till SD. Och jag anser att jag var då alltså, jag är en del faktiskt, en liten, liten del av att de kom in i, i riksdagen då. Va? Vi kan ju se lite eh, vad jag vill ha sagt om Jimmie Åkesson och SD och varför jag tycker att man bör stötta ett parti som gör allt de kan för att kriga emot eh, de andra partierna, till och med eh, regeringspartierna. Eh, häromdagen sa ju då till och med Jimmie Åkesson på eh, TV4, så nyheter var det väl, att han tycker att oppositionen, med sossarna och dem i spetsen, att de ska lägga ner sina påhopp om saker och ting som regeringen nu försöker göra för att minska invandringen, utvisa fler och eh, fixa till hårdare straff. Det eh, var väldigt intressant att höra här nu om eh, det som jag sa i åsiktsbubblan. Jag kallar det för bootcamps. Då fick jag förklara det att jag menar utan vapen givetvis på ett sätt. Kanske beväpnade vakter i och för sig, för att, de är ju farliga många av de här gängmedlemmarna. Va? Det ser man ju nu om man inte kan våga, om en vuxen pappa med sin 12-åriga son inte kan våga säga till ett gäng med vidriga barn från de där länderna, även om de är födda här. och Man blir skjuten, och skjuten i bröstet och i huvudet för att man säger till dem och skärpa till sig. Va? Det, det är helt fruktansvärt. Det har gått så ut för det här landet. Och Då tycker jag också att regeringen ska få den tid de har nu att visa vad de kan göra. Allt är inte bra, nej, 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 men kolla här nu, det här är min poäng. AFS och de andra småpartierna kan ju inte få igenom någonting alls överhuvudtaget. Så i sådana fall, gör marknadsföring, skaffa investerare, bygg upp era program, se till att ni kan annonsera i tidningar och radio och tv så att ni kommer in i riksdagen, för annars är inte snacket lönt, enligt mig. Och har jag missförstått det och ni vill läxa upp mig på något sätt så gör gärna det, det tål jag. Jag brukar säga det, här, jag tål konstruktiv kritik, inte bullshit. också Åkesson twittrar så här, eller exakt. En tolvåring får se sin pappa bli skjuten i huvudet för att han står upp mot ett stökigt gäng. Politiskt är jag och Sverigedemokraterna beredda att göra precis allt för att det som hände i Skärholmen inte ska hända igen. Och det har han sagt och gjort många gånger, men han har inte fått igenom det för att de har ingen majoritet i riksdagen. Internationella konventioner, unkna gamla argument om socioekonomiska faktorer eller debilt prat om brottsförebyggande fritidsgårdar tycker jag ska åka i papperskorgen direkt. Precis vad jag sa i Åsiktsbubblan. Ni som inte har sett det avsnittet, gå in på eh, SVT Play och skriv Åsiktsbubblan. Jag är med i avsnittet som heter Lag och ordning. Det var ganska kul faktiskt. Det duger inte att rapa floskler. Det är dags att Sverige förklarar fullt krig mot varje enskild individ i dessa kriminella gäng. Och då frågar de på TV4, vad menar ni med fullt krig? Alltså, det var så dumma frågor de hade i TV4 där så att man storknade. Men det är det som är grejen. Det är deras policy att de inte förstå vad man menar. Jag behöver inte ens förklara för er. För jag vet att ni förstår vad han menar. Då ska vi se här. Det var några fler grejer som jag hade i tanken att jag skulle ta upp här då. Här är en annan, vidare också från Jimmy då, Sverigedemokraterna. Vi måste börja titta på hur vi kan upphäva medborgarskap för människor som begår systemhotande brottslighet i Sverige. Jimmy också sa det i samma program där, TV4 Nyhetsmorgon häromdagen. Vad då, menar han? Vad då? Man kan ju inte ta bort medborgarskap. Jo, för det första ska vi införa medborgarskap på prov har jag sagt nu i hur många år som helst. Och sen ska det vara självklart att även om du är född här till Mellanöstern folk så ska familjen veta att om era barn begår de här brotten, skjuter folk, våldtar, blir dömda. Inte nog med att de inte ska ha en krona även om de är häktade för unga. 850 000 till det där svinnet eller vad? Va? Är, är det verkligt eller? Nej, ni åker rätt ut hela familjen. Och det är det som är grejen, att under tiden man inte kan ta ifrån dem medborgarskap och pass då ska de upp till Norrland, in i mitt bootcamp, precis som Jimmy säger nu. Superhårda straff, bära sten, fram och tillbaka, fram och tillbaka, fram och tillbaka. Tills de tigger och ber om att få en chans. Och om de så mycket som skriker på någon på gatan, ett okvädningsord, så är det rätt ut. Då ryker passet. Det är ta mig fan nog nu. Det räcker nu, som han säger. En gode pär. Vidare säger Jimmy här då om en helt annan sak. Riksdagen borde bekymra sig mer över att 16-åriga mördare får provocerande låga straff än att 16-åringar har svårt att byta kön. Nu sa de på Frihetsnytt att de vill ha det till 14 år. Och om du inte låter ditt barn göra det så kan du bli häktad och fängslad. Om ditt barn säger jag fick inte för mamma, och pappa, då blir de fängslade. Det är vad Demokraterna, och de här progressiva galningarna, gör i USA. Rashida Talib malsi kärring som är med i kongressen i USA. Hon fick en fråga från Fox häromdagen. Är du för? Och så var det då islamism och terror och Hamas och var någon fråga. Jag pratar inte med Fox News. Du behöver inte prata med Fox News, du kan prata till folket. Är du för terrorism i USA? Det står nämligen malsi folk med Palestinaflaggan över USA och skriker död åt Amerika, död åt Israel. Alltså, vad hade vi gjort i Sverige? Vilket då sker, när folket med Palestinaflaggan står och skriker död åt Sverige, död åt judar. Det är inte yttrandefrihet, det är hot. Och eh, det är därför judarna har flytt från Malmö för många, många år sedan, långt innan det här som händer nu, för 10 år sedan, för 15 år sedan, när folket börjar komma. Tack, imam Reinfeldt, tack, Mulla Löfven, tack, bag in box Det får inte vara så att vi vänder liksom ryggen mot Israel för att det finns korrupta judar för att det finns kriminella judar för att, det, för att det är ett krig som är precis som Ukraina och Ryssland. Vi säger ju, vi som är insatta, att det egentligen startades av USA och Nato. Det här är ju samma sak. Det är kriget som många hatar nu, där många vänder kappan efter vinner och plötsligt ser pro-Palestina. Det är ju de som startar kriget, Hamas, inte Israel. Så att nej, jag köper inte det. Jag tycker det är jävla fekt alltså. Såg en annan tweet här som jag tycker är intressant att ta upp. För Åkesson är migrationen den viktigaste frågan. I december enades EU-länderna efter år av bråk om en migrationspakt som formellt ska spikas före valet. Det mesta i pakten är repressivt, saker som Åkesson gillar. Skärpta gränskontroller ska strypa strömmen av flyktingar och snabba på utvisningar. Alltså, han är ju emot jättemycket inom EU, Åkesson. Han säger det hela tiden. Men det finns också en solidaritetsmekanism om att ett EU-land får ta emot väldigt många asylsökande. Måste de övriga hjälpa till eller köpa sig fria? Jimmie Åkesson är också en motståndare till att EU ska styra över svensk asylpolitik. Så alla ni som kritiserar Jimmie att han är för EU, han är inte för EU. Han är emot massa saker av EU. Han konstaterar som jag med systemet och riksdagen och våra åtta partier. Han konstaterar att vi är med i EU. Han kan inte bara säga vi går ur EU, även om man tycker det. Vi måste kämpa emot systemet så länge systemet styr och det är det han gör här ju. Förra våren hotade SD att bryta tid i samarbetet med Ulf Kristerssons regering på grund av pakten. Sen dess har solidariteten urvattnats. Den exakta prislappen för att köpa sig fri har strukits. 20 000 euro per asylsökande. Det låg också ett program från Riks här som jag tycker var väldigt intressant. Det länkar jag också här nere så ni kan se det. Det var väldigt, väldigt bra. Det var Chang Frick. Han synar utspelen från flera politiker och andra profiler i efterdyningarna av mordet på fadern Mika som dödades av alltså sin son i Skärholmen i onsdags. Enligt honom är det mycket spel för gallerierna med sedvanliga reaktioner på våldsamheterna. Kommer det att komma en förändring någon gång? Resten får ni se där själv, men det var väldigt intressant att se när Magdalena Andersson kom dit och liksom bara kameror överallt. Och hon ville eh, sälja in sig själv då. Och smutta och gutta. till hon insåg att det var systern till han som blev skjuten. Och flera andra där från familjen. Och hon bara. Vi kan ju stänga av kamerorna då. Liksom. De vill inte snacka med henne. stickar ifrån menar de på. Så min poäng här är väldigt enkel. Jag kan inte ge upp SD för att de har tvingats ändra sig i vissa sakfrågor. Jag vill inte slopa SD. För då hade de inte varit med i den här regeringen eller att vara nära den här regeringen som de är och så att de kan påverka saker och ting. Jag vet många som var helt emot SD som säger till mig att de förstår vad jag menar och de håller med. Eh, men det betyder ju inte att man inte kan hjälpa till och försöka ändra systemet, bryta systemet och då hjälpa småpartierna att bli större. Det är liksom inte samma sak. Man kan faktiskt göra båda de sakerna. Vi ser ju nu eh, den independent mr RFK, va? Robert Kennedy Jr, i USA. Han får ju jättestort stöd, 10–20 i vissa stater, i vissa counties, i vissa områden. Och eh, Som jag förstår det rätt så tar det mest från Demokraterna, från Biden. Och Det är bra för Trump. Trump är också för att bryta systemet. han är ju för att Eh, vad ska vi säga då? Drain the swamp som man säger. Va? Men man kan ju inte göra det på en mandatperiod. Man kanske inte kan göra det på två mandatperioder. Man måste samarbeta med vissa för att det är så kongressen funkar med representanthuset och senaten. Du kan inte som president skita i allting. så det är det heller inte som många kommentarer, alltså i liven sist hos Håkan och många andra. Trump är en pappet ägd av judarna. Hur kan man bara säga så korkade grejer? Det är helt oför... Alltså, jag tappar ord, jag kan inte ens svara så dumt det där var. Sen är det andra som säger saker som att eh, Trump är för vaccinet, därför vill inte jag ha honom som president. Skit i vaccinet, du ser väl att Biden har förstört hela USA och hela världen? Trump var inte för något vaccin. Han var för att det skulle komma ett bra vaccin så fort som möjligt för att man inte skulle dö av covid, eller vad det nu vill kalla. Han kallade det för Kina-flunsan det var väl bra, det håller ni väl med om då, om det nu kom från Kina. Nu snackar de om någonting annat igen, men skit i det. Så självklart vill ju ingen president ge ut ett dåligt vaccin. Så var vad var det Trump sa och vad säger han än idag? Det ska inte vara mandat för att ta vaccin, mediciner eller ha mask på. Det ska vara val fritt för individen. Ja, då är det upp till varje person att göra sin egen research. Vågar jag ta det här vaccinet som de kallar vaccin då? Är det bra för mig? Är det dåligt för mig? Vart står jag? Gör ditt eget val. Det som hände under den här Eh, nedstängningskalabaliken. Det var fruktansvärt. Det, Trump gjorde många misstag där också. Han sa att guvernörerna i varje stat skulle få bestämma själv. Det var på gott och ont, märkte man ju. Det fanns ju bra guvernörer, som Ron DeSantis i Florida och hon där uppe i eh, North Dakota, är det väl, va? Och så, vidare och så vidare. Sen fanns det ju sämre då, som var helt galna som i Österrike och i Skandinavien, förutom Sverige, då, Norden. och Australien ska vi inte snacka om, vilka galningar. Herregud. Och Nya Zeeland bara låste in folk. Vi är helt sjukt var mm, Nej, det har kommit ut jättemycket nytt. Katarina Janus pratar en hel del om det här fortfarande. Men jag hävdar än idag att det som är viktigt att förstå, det är att om Trump inte jobbar inne i systemet för att komma åt de här problemen, om vi inte jobbar inne i systemet med att pusha SD, kanske han hotar SD till och med. Vad menar ni med att hota hotar? Ja, men vi kan hota en stor mängd då. Vi röstar inte på er nästa gång om ni inte bevisar att ni gör det och det och det. Då tycker jag att man kan gå in på st.se om man inte har gjort det åt, åtminstone läsa hemsidan lite grann. Och så kan man ju kolla då om utlandssvenskar, vilka vi är, vad vill vi, Jimmy och så vidare. Och så kan man ju ringa dem och skicka brev och mejl och klaga dem. Men det där står ni inte för längre. Varför gör ni inte mer om det där? Nej, vi kan inte det för att eh, Kristersson är statsminister och Moderaterna, KD och eh, Liberalerna går inte med på det här. Nähä, men vad ska ni göra då? då? Att vi har i alla fall fått igenom det här och det här och vi kämpar med det och det. Det är bättre än ingenting för då har det ingenting hänt. Och det sa de till och med på. Jag tror att det var både på Riks faktiskt och på Frihetsnytt, antingen nu det här avsnittet eller tidigare i veckan, att utan SD och deras kamp hade vi varit långt, långt värre i Sverige än vad vi är idag. Så ju fler jag hör på kanaler som är större än min och många andra som håller med om det, desto säkrare är det ju på att vi gjorde rätt som åtminstone röstade bort eh, eh, Socialdemokraterna eh, från makten. Maggan Haggan, med Mulla Löfven bakom sig. Kan ju se här, bara kort, ni som inte har läst det här då. Det här vill vi, säger SD. Decennier av socialliberal politik har lett till ett splittrat Sverige där gängen har tillåts växa. Utanförskapet slagit rot och levnadspriserna för människor kraftigt har ökat. Det är därför uppenbart att de som själva skapat det här samhället inte heller besitter kompetens att lösa problemen. Sverigedemokraterna är det parti som varnat för samhällsutveckling och sett den komma. Sverigedemokraternas vision är att skapa ett sammanhållet Sverige där människor kan känna trygghet, i gemenskap och få en bra levnadsstandard. Där de långa vårdköerna är ett minneblått och den som arbetat hela sitt liv också kan åtnjuta en god pension. Dessa fyra frågor är särskilt viktiga för oss. Och nej, jag är inte medlem i SD. För medlem blir jag inte i något politiskt parti överhuvudtaget, kommer aldrig att bli. Men man kan rösta för att man känner att oj, det blir riktig katastrof annars. Det är så jag har känt tidigare. Seriös migrationspolitik. Skydd mot organiserad brottslighet, människohandel och terrorism. Billigare bränsle. Hela landet ska kunna leva. Därför måste priset på bränsle befinna sig på en rimlig nivå. Trygghet på riktigt, skärp straffen för de som förstör vårt samhälle och skydda laglydiga medborgare. Kolla på inslaget, jag kan få lägga det som länk här också bara för er då, på TV4, när de frågade Jimmy och han säger det, vi ska ha arbetsläger uppe i Norrland. Eller det kanske var på Riks i och för sig, det var på Riks ja, men Jimmy sa någonting liknande, det var han Chang. Ehm. Men strunt samma, de säger liknande saker, Jimmy och Riks. Så det är bra. En riktig välfärd. Välfärden behöver fungera i hela landet oavsett plånbokens storlek. Ja, det är några saker som SD tar upp på sin hemsida. Så ja, det var inte så mycket om det kanske. Men det är där jag står i alla fall. Att jag stöttar gärna mindre partier. Jag är gärna med på demonstrationer och, och filmar och fotar och har sig. Eh, det fanns ett skäl till varför jag satt inomhus väldigt nära Littorin och de andra där i Malmö. Jag behöver inte gå in på det, för det är en privat sak. Så ni som skriver taskiga eller dumma kommentarer, tänk efter lite grann innan ni gör det. För det första finns det ingen lag på att jag måste vara där. Jag har varit i Stockholm på två demonstrationer. Man gör det när man vill och kan. Vid det här tillfället var jag tvungen att vara inne i en lägenhet som låg så nära så att jag hörde alltihopa. Och det var ganska bra. Och jag har till och med sett nu i efterhand och lagt ut till och med på min kanal Littorins tal som jag tyckte var det bästa. Jag har dessutom skickat det till Riks och sagt att här pratar ni om alla talen i Stockholm, hur bra de var. Och ja, det var de. Men ingen av dem var så bra som Littorin tycker jag. Han var överlägset bäst, även om vi hade minst folk här. Eller Helsingborg hade väl minst folk kanske. Men ja, så är det i alla fall. Så att, jag tycker det är det man ska tänka på. Hur ser Sverige ut idag? Vad vill vi ha för Sverige? Vad kan vi göra? Det räcker inte enligt mig, eller det duger inte som vissa säger då. Alltså att som små partier eller då personer som stöttar små partier. Jag anser inte att det, det duger. Det duger helt enkelt inte att bara säga därför ska man svika SD. Därför ska man hoppa av SD. För mig är det samma sak som att slänga Sverige i soptunnan. Man måste stötta SD enligt mig, de är de enda som står upp för det som vi vill på många olika sätt. Och så ska man i sådana fall ha en plan där man säger så här. Nu ska vi fixa en stark man, en Trump med stor plånbok med bra karisma som orkar ut och hålla rallies och hålla tal och fixa och kommer in i media. För 25 år sedan hade det varit Persson Nilsson här i Malmö om han hade haft det intresset. Stenrik, entreprenör, Byggfirmor har byggt hela Malmö Arena och haft hand om Mifred också när de tog gulden. Och på den tiden, 1991, den åldern han var i då, det han gjorde när han fixade Mifred också och fick oss att vinna både Europacupen och två SM-guld, byggde upp hela Hyllie här borta som en helt ny stad, hotell och grejer och business och allt, allt, allt. En sån person ska ni hitta, ni som står för de här småpartierna och få en garanti till att något av de här små kommer in i riksdagen och kan påverka där inne på ett vettigt sätt, då har ni min röst också. Men tills dess, och det kan jag hjälpa till med i och för sig, men tills dess måste man, tycker jag, om man är politiskt intresserad, stötta SD för att annars är det en jävla ghetto-cirkus där inne med islamma, islamma, islamma. Vi har transgender, transgender, transgender. Pride, pride, pride. Förstör en hel generation av barn och ungdomar som ska lära sig om all möjlig konstig sex, vanlig sex och ännu värre sex. Sånt som barn inte ens ska känna till. Jag har förstått på många. Det var till och med så att om det var Elon Musk eller och Jordan Peterson som sa att när jag var ung, nu vet jag det var Jordan Peterson, när jag var ung hade inte jag den möjligheten eller den kunskapen att prata på det sättet som 10-12-åringar gör idag. Nej, för det blir automatisk utveckling i appar, mobiler och paddor och, och i filmer och sånt där. När man hela tiden hör saker om och om igen så blir människan som en papegoja. Det är därför barn kan säga saker som man inte ska kunna förrän man är typ 18, 20, 25 genomgått puberteten, blivit lite vuxen och allt det där. Du ska inte kunna säga som åttaåring, pappa, jag vill inte vara en pojke längre, jag vill ha en flicka. När kan jag få det bort pitten? Du ska inte tänka den tanken, ska inte finnas! Den tanken. Va? Mamma! Lilla Nina här. Kommer jag få patta sen? Då vill jag skära bort dem. Finns det några piller så jag inte får några pattar? Mamma, jag vill ha några piller. Jag vill ha en pojke. Kan jag få heta Nils? Snälla mamma. Fuck that shit, säger jag. Det ska inte få finnas i deras huvuden. Men det bombas in i våra skolor. Och bara det, ska vara fängelse på de som har hand om vår läroplan? Fan. Och så det här med maten som de sa nu igen då. Att i fängelserna här i Malmö, säkert hela Sverige, får de riktigt kött, riktig fisk. De får sushi, de har pizzafredagar med film, fattar ni? Men barnen får plastvänster-veganism med eh, för sås. Och hittar på grejer gjorda av bönor och säkert plast och mög. Är det inte tvärtom? Är det inte den pissmaten som ska till fängelserna så att våra barn i skolorna kan få riktig mat? Va? lite har lite att fläsk kanske Åh, oh, Jag blir så trött. Oh, ja, jag kände för att säga det här i alla fall rakt upp och ner. För att. Eh, ska vi rädda det här landet, då gäller det i första hand enligt mig som sagt att styra upp SD, att styra upp Trump, få dem att göra så mycket av det vi vill. Och sen får vi tyvärr acceptera att de inte kan göra allt. Så är det. Där står jag idag. Med det, nu börjar en ny vecka. Piss Love kväll Ikväll vinner Malmö FF mot Värnamo. Och riktigt, som Jimmy säger. På riktigt. Mm, mm.